Nu kör vi lite filmkamera. Vi befinner oss på toppen av byn Trekmin i forna Jugoslavien, nuvarande Serbien. Det är lördag den... är det 19 idag, va? Ja, vi säger det 19, lördag 19 juli år 2014. Vi har med oss våra två valpar här som är ute på träning här. Som jakthundar. Här har vi Felix och Ida. Och här är ju där man håller på och hämtar jord för att göra tegelstenar. Det har man gjort snart i, ja, sen 70-talets början, om jag minns. Så här mycket har de grävt ur. Förut var det odlingar och åkerlotter här. Lite längre bort så ser man bilar som susar förbi på den internationella motorvägen. Som går tvärs genom dalgången. Dragan, vad heter den här bilen mitt emot där borta? Rakt fram. Alltså, motorvägen där. Ja, det finns ju två stycken, en till höger och en till vänster. Ja, det vet jag inte. Ja. Här, rakt fram här, man ser det är byn Lipovica, ligger mitt på slätten. Ja. Grudanica eller Grudanica? Ja, de är nyfikna i den. Alla dessa nya spännande dofter och lukter och sånt där. Ja, klockan är strax 16, vi har lite tur här. Det är inte så mycket sol som man får solstick. Så vi vandrar vidare till Jeleni Rogovi och vi hittar dem hitåt. Fortsätter sen med videonspelningen. Inspelat ovanför byn Trekmin en lördag den 19. Väldigt vackert här. Jag sitter ju ett myrbund. Klart slut.